Sick. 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 Svänga. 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 Rik. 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 Önskan. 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 Olika. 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 Fylla. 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 Garderob. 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 Lim. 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 Klättra. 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 Räkna. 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 Säk. Säk. Svänga. Svänga. Rik. Rik. Önskan. Önskan. Olika. Olika. Fylla. Fylla. Garderob. Garderob. Lim. Lim. Klättra. Klättra. Räkna. Räkna. Hitta. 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 Djungel. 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 Dam. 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 Välja. Välja. Välja.
Välja. Makt. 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 Slips. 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 Tallrik. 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 Tro. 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 Arg. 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 Bakom. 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 Hitta. Hitta. Djungel. Djungel. Damm. Damm. Välja. Välja. Makt. Makt. Slips. Slips. Tallrik. Tallrik. Tro. Tro. Arg. Arg. Bakom. Bakom. Excitera. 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 Kasta. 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 Gräs. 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 Historia. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Fjärde. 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 Se. Se.
Se. Se. Smärta. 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 Högt. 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 Excitera. Excitera. Kasta. Kasta. Gräs. Gräs. Historia. Historia. Gifta sig. Gifta sig. Delta i. Delta i. Fjärde. Fjärde. Se. Se. Smärta. Smärta. Högt. Högt. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Trevlig. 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 Kattunge. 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 Intressant. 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 Ignorera. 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 Också. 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 Massa. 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 Språk. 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 Verka. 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 Bild. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Trevlig. Trevlig. Kattunge.
Kattunge. Intressant. Intressant. Ignorera. Ignorera. Också. Också. Massa. Massa. Språk. Språk. Verka. Verka. Bild. Bild. Tabell. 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 Låt. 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 Dinosaurie. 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 Tillförsel. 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 Dubbel. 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 Bra. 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 Känd. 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 Tvätt. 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 Salt. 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 Förlåta. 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 Tabell. Tabell. Låt. Låt. Dinosaurie. Dinosaurie. Tillförsel. Tillförsel. Dubbel. Dubbel. Bra. Bra. Känd. Känd. Salt. Salt. Förlåta. Förlåta.
Dålig. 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 Tjuv. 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 Utan. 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 Strejk. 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 Paraply. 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 Vana. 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 Tidigt. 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 Snabbt. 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 Förvirra. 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 Rusa. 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 Dålig. Dålig. Tjuv. Tjuv. Utan. Utan. Strejk. Strejk. Paraply. Paraply. Vana. Vana. Tidigt. Tidigt. Snabbt. Snabbt. Förvirra. Förvirra. Rusa. Rusa. Unge. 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 Verklig. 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 Burk. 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 Klaga. Klaga. Klaga.
klaga, ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, samla, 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 tur, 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 ögonblick, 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 kort, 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 ytterligare, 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 unge, unge, verklig, verklig, burk, burk, klaga, klaga, ha sönder, ha sönder, samla, samla, tur, tur, ögonblick, ögonblick, kort, kort, ytterligare, ytterligare, företag, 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 dåtid, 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 dubbelt, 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 billig, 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 perupat, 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 sjö, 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 förstå, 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 bubbla, bubbla,
Bubbla. Bubbla. Generad. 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 Fortsätta. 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 Företag. Företag. Dåtid. Dåtid. Dubbelt. Dubbelt. Billig. Billig. Propert. Propert. Sjö. Sjö. Förstå. Förstå. Bubbla. Bubbla. Generad. Generad. Fortsätta. Fortsätta. Dagligen. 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 Mars. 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 Tjäna. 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 En. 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 Skillnad. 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 Blyg. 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 Argumentera. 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 Bland. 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 Form. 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 Bredvid. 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 Dagligen. Dagligen. Mars. Mars. Tjäna.
Tjäna. En. Skillnad. Skillnad. Blyg. Blyg. Argumentera. Argumentera. Bland. Bland. Form. Form. Bredvid. Bredvid. Tillåta. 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 Hata. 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 Ge. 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 Mellan. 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 Fack. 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 Kvalitet. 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 Bad. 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 Utanför. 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 Yr. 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 Smak. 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 Tillåta. Tillåta. Hata. Hata. Ge. Ge. Mellan. Mellan. Fack. Fack. Kvalitet. Kvalitet. Bad. Bad. Utanför. Utanför. Yr. Yr. Smak. Smak.
Åttonde. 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 Höja. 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 Tung. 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 Tandkräm. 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 Sådan. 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 Mitten. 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 Par. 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 Begränsa. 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 Matvaror. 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 Måste. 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 Åttonde. Åttonde. Höja. Höja. Tung. Tung. Tandkräm. Tandkräm. Sådan. Sådan. Mitten. Mitten. Par. Par. Begränsa. Begränsa. Matvaror. Matvaror. Måste. Måste. Publik. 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 Detta. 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 Mörk. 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 Huvudstaden. Huvudstaden. Huvudstaden.
Huvudstaden. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Maskin. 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 Vägg. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Postkontor. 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 Lägga. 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 Publik. Publik. Detta. Detta. Mörk. Mörk. Huvudstaden. Huvudstaden. Vem som helst. Vem som helst. Maskin. Maskin. Vägg. Vägg. Skaffa sig. Skaffa sig. Postkontor. Postkontor. Lägga. Lägga. Segla. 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 Elev. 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 Universitet. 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 Högljudd. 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 Nysa. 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 Datum. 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 Problem. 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 Granne. Granne.
Granne. Granne. Fröken. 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 Klot. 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 Segla. Segla. Elev. Elev. Universitet. Universitet. Högljudd. Högljudd. Nysa. Nysa. Datum. Datum. Problem. Problem. Granne. Granne. Fröken. Fröken. Klot. Klot. Någonsin. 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 Innehålla. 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 Insekt. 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 Någonstans. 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 Orsak. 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 Dator. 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 Krypa. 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 Ingenjör. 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 Farlig. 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 Semester. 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 Någonsin. Någonsin. Innehålla. Innehålla. Insekt.
Insekt. Någonstans. Någonstans. Orsak. Orsak. Dator. Dator. Krypa. Krypa. Ingenjör. Ingenjör. Farlig. Farlig. Semester. Semester. Ängel. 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 Flitig. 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 Metall. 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 Näsduk. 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 Spendera. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ganska. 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 Sjukhus. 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 Spridning. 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 Hylla. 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 Ängel. Ängel. Flitig. Flitig. Metall. Metall. Näsduk. Näsduk. Spendera. Spendera. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ganska. Ganska. Sjukhus. Sjukhus. Spridning. Spridning. Hylla. Hylla.
Ambulans. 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 Förmån. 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 Tidning. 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 Så. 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 Mål. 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 Gym. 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 Fly. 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 Ljuv. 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 Choklad. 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 Konstig. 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 Ambulans. Ambulans. Förmån. Förmån. Tidning. Tidning. Så. Så. Mål. Mål. Gym. Gym. Fly. Fly. Ljuv. Ljuv. Choklad. Choklad. Konstig. Konstig. Ordbok. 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 Fruktansvärd. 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 Grotta. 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 Både. Både. Både.
Både. Olja. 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 Fastan. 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 Eftersom. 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 Fyra. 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 Golv. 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 Bita. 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 Ordbok. Ordbok. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Grotta. Grotta. Både. Både. Olja. Olja. Fastan. Fastan. Eftersom. Eftersom. Fyra. Fyra. Golv. Golv. Bita. Bita. Populär. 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 Låna. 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 Några. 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 Bära. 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 Föra. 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 Himmel. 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 Skall. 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 Galen. Galen.
galen, galen, hav, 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 för, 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 för. Populär, populär, låna, låna, några, några, bära, bära. Föra, föra, himmel, himmel, skall, skall, galen, galen. Hav, hav, för, för, kontanter, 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 kontanter. Hammare, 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 även, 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 även. Schema, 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 vård, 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 vård. Fixera, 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 fixera. Favorit, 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 favorit. Komisk, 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 komisk. Mening, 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 mening. Förklara, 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 förklara. Kontanter, kontanter. Hammare, hammare. Även,
Även. Schema. Schema. Vård. Vård. Fixera. Fixera. Favorit. Favorit. Komisk. Komisk. Mening. Mening. Förklara. Förklara. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Som. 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 Bättre. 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 Uttrycka. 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 Något. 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 Klass. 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 Stad. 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 Upprörd. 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 Hosta. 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 Olycka. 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 Dela med sig. Dela med sig. Som. Som. Bättre. Bättre. Uttrycka. Uttrycka. Något. Något. Klass. Klass. Stad. Stad. Upprörd. Upprörd. Hosta. Hosta. Olycka. Olycka.
Spara. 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 Rädsla. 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 Passera. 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 Rulla. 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 Magont. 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 Baseball. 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 Potatis. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Tunga. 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 Vetenskap. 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 Spara. Spara. Rädsla. Rädsla. Passera. Passera. Rulla. Rulla. Magont. Magont. Baseball. Baseball. Potatis. Potatis. Lägga märke till. Lägga märke till. Tunga. Tunga. Vetenskap. Vetenskap. Högskola. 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 Spika. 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 Repa. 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 Trubbig. Trubbig. Trubbig.
Trubbig. Vad? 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 Packa. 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 Snart. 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 Offentlig. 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 Korrekt. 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 Tillräckligt. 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 Högskola. Högskola. Spika. Spika. Repa. Repa. Trubbig. Trubbig. Vad? Vad? Packa. Packa. Snart. Snart. Offentlig. Offentlig. Korrekt. Korrekt. Tillräckligt. Tillräckligt. Utsökt. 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 Skala. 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 Omfattande. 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 Vänta. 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 Gåva. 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 Förtroende. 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 Lära. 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 Huvudvärk. Huvudvärk.
Huvudvärk. Huvudvärk. Betyda. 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 Försäljning. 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 Utsökt. Utsökt. Skala. Skala. Omfattande. Omfattande. Vänta. Vänta. Gåva. Gåva. Förtroende. Förtroende. Lära. Lära. Huvudvärk. Huvudvärk. Betyda. Betyda. Försäljning. Försäljning. Jordnöt. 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 Rädd. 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 Vår. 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 Vissa. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Varje. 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 Vandring. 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 Under. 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 Blockera. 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 Motsatt. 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 Jordnöt. Jordnöt. Rädd. Rädd. Vår.
Vår. Vissa. Vissa. Därför att. Därför att. Varje. Varje. Vandring. Vandring. Under. Under. Blockera. Blockera. Motsatt. Motsatt. Sova. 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 V. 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 Andra. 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 Hungrig. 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 Tur. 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 Gone. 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 Först. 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 Sten. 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 Utbyta. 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 Ingång. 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 Sova. Sova. V. V. Andra. Andra. Hungrig. Hungrig. Tur. Tur. Gone. Gone. Först. Först. Sten. Sten. Utbyta. Utbyta. Ingång. Ingång.
Dölj. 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 Ingenting. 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 Genom. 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 Aldrig. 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 Läsa. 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 Dikt. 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 Grov. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. By. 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 Skrika. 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 Dölj. Dölj. Ingenting. Ingenting. Genom. Genom. Aldrig. Aldrig. Läsa. Läsa. Dikt. Dikt. Grov. Grov. Hålla med. Hålla med. By. By. Skrika. Skrika. Lyssna. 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 Användbar. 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 Slott. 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 Riva. Riva. Riva.
Driva. Linje. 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 Införa. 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 Kära. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. En gång. En gång. En gång. En gång. Tillhöra. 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 Lyssna. Lyssna. Användbar. Användbar. Slott. Slott. Riva. Riva. Linje. Linje. Införa. Införa. Kära. Kära. Känna till. Känna till. En gång. En gång. Tillhöra. Tillhöra. Kram. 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 Hantera. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Spricka. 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 Tå. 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 Varför? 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 Äventyr. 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 Lyckönskan. Lyckönskan.
Lyckönskan. Lyckönskan. Glans. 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 Skatt. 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 Kram. Kram. Hantera. Hantera. Bortsett från. Bortsett från. Spricka. Spricka. Tå. Tå. Varför? Varför? Äventyr. Äventyr. Lyckönskan. Lyckönskan. Glans. Glans. Skatt. Skatt. Återställa. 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 Resa. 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 Skylt. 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 Bygga. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Viktig. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Liv. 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 Oförskämd. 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 Steg. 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 Återställa. Återställa. Resa. Resa. Skylt.
skylt, bygga, bygga, be om ursäkt, be om ursäkt, viktig, viktig. Stiga på. Stiga på. Liv. Liv. Oförskämd. Oförskämd. Steg. Steg. Sinne. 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 Värdefulla. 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 Kök. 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 Elfte. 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 Runt. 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 Kopia. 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 Maj. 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 Förvänta. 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 Ont. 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 Sinne. Sinne. Värdefulla. Värdefulla. Kök. Kök. Elfte. Elfte. Runt. Runt. Kopia. Kopia. Maj. Maj. Förvänta. Förvänta. Ont. Ont.
Fel. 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 Vaken. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Lugna. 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 Allmän. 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 Om. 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 Solig. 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 Kust. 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 Låta. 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 Trött. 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 Fel. Fel. Vaken. Vaken. I alla fall. I alla fall. Lugna. Lugna. Allmän. Allmän. Om. Om. Solig. Solig. Kust. Kust. Låta. Låta. Trött. Trött. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Mot. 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 Annorlunda. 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 Teater. Teater. Teater.
Teater. Spindel. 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 Ofta. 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 Behöver. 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 Slät. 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 Dött. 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 Bit. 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 Ha kvar. Ha kvar. Mot. Mot. Annorlunda. Annorlunda. Teater. Teater. Spindel. Spindel. Ofta. Ofta. Behöver. Behöver. Slät. Slät. Dött. Dött. Bit. Bit. Tillsammans. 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 Mirakel. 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 Jobb. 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 Flytta. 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 Pengar. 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 Fjärdedel. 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 Kinesisk. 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 Annan. Annan.
Annan. Annan. Privat. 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 Skapa. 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 Tillsammans. Tillsammans. Mirakel. Mirakel. Jobb. Jobb. Flytta. Flytta. Pengar. Pengar. Fjärdedel. Fjärdedel. Kinesisk. Kinesisk. Annan. Annan. Privat. Privat. Skapa. Skapa. Mäta. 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 Tal. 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 Bli. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Föredra. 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 Strand. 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 Egen. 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 Endast. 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 Cirkus. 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 Dra. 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 Mäta. Mäta. Tal. Tal. Bli.
bli skulle kunna skulle kunna föredra föredra strand strand egen egen endast endast cirkus cirkus dra dra ansluta sig ansluta sig ansluta sig ansluta sig önskar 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 rörelse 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 blod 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 kapten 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 klart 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 traditionell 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 reste sig reste sig reste sig reste sig tryck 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 övergångsställe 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 ansluta sig. Ansluta sig. Önskar. Önskar. Rörelse. Rörelse. Blod. Blod. Kapten. Kapten. Klart. Klart. Traditionell. Traditionell. Reste sig. Reste sig. Tryck. Tryck. Övergångsställe. Övergångsställe.
Antingen. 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 Nervös. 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 Undra. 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 Svår. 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 Bekväm. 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 Cirkel. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Flera. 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 Antingen. Antingen. Nervös. Nervös. Undra. Undra. Svår. Svår. Bekväm. Bekväm. Cirkel. Cirkel. Dela upp. Dela upp. Spela in. Spela in. Tecknad serie. Tecknad serie. Flera. Flera. Sitta. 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 Här. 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 Krona. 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 Sopa. Sopa. Sopa.
Sopa. Utländsk. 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 Ärliga. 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 Nämna. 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 Stånd. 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 Palats. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sitta. Sitta. Här. Här. Krona. Krona. Sopa. Sopa. Utländsk. Utländsk. Ärliga. Ärliga. Nämna. Nämna. Stånd. Stånd. Palats. Palats. Ha på sig. Ha på sig. Dessa. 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 Pris. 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 Sylt. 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 Rymden. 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 Vägra. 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 Arbete. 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 Tror. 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 Inuti. Inuti.
Inuti. Inuti. Examen. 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 Badrum. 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 Dessa. Dessa. Pris. Pris. Sylt. Sylt. Rymden. Rymden. Vägra. Vägra. Arbete. Arbete. Tror. Tror. Inuti. Inuti. Examen. Examen. Badrum. Badrum. Lopp. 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 Redan. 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 Århundrade. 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 Ovan. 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 Kommer. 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 Hårkan. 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 Medicin. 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 Växa. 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 Korkad. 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 Ensam. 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 Lopp. Lopp. Redan. Redan. Århundrade.
århundrade, ovan, ovan, kommer, kommer, hårkan, hårkan, medicin, medicin, växa, växa, korkad, korkad, ensam, ensam, storlek, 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 plocka, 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 fält, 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 handla om, handla om, handla om, handla om, vänlig, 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 läsa, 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 sur, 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 vilja, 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 berättelse, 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 tråkig, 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 storlek, storlek, plocka, plocka, fält, fält, handla om, handla om, vänlig, vänlig, läsa, läsa, sur, sur, vilja, vilja, berättelse, berättelse, tråkig, tråkig,
Följ. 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 Mod. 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 Feber. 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 Blåsa. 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 Ljus. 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 Mest. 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 Skörda. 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 Jord. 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 Ingen. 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 Sätt. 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 Följ. Följ. Mod. Mod. Feber. Feber. Blåsa. Blåsa. Ljus. Ljus. Mest. Mest. Skörda. Skörda. Jord. Jord. Ingen. Ingen. Sätt. Sätt. Basketboll. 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 Marknadsföra. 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 Stå. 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 Förlåtelse. Förlåtelse. Förlåtelse.
Förlåtelse. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Varg. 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 Respekt. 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 Reparera. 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 Film. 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 Duktig. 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 Basketboll. Basketboll. Marknadsföra. Marknadsföra. Stå. Stå. Förlåtelse. Förlåtelse. Glömma bort. Glömma bort. Varg. Varg. Respekt. Respekt. Reparera. Reparera. Film. Film. Duktig. Duktig. Hoppa. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Få. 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 Sjunde. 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 Perfekt. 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 Skjuta. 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 Fred. Fred.
Fred. Fred. Halv. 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 Tyst. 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 Hoppa. Hoppa. Mycket liten. Mycket liten. Snälla du. Snälla du. Få. Få. Sjunde. Sjunde. Perfekt. Perfekt. Skjuta. Skjuta. Fred. Fred. Halv. Halv. Tyst. Tyst. Ämne. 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 Försiktig. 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 Sjätte. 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 Skynda. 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 Fortfarande. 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 Säga. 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 Höra. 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 Öva. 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 Helikopter. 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 Uppskatta. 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 Ämne. Ämne. Försiktig. Försiktig. Sjätte.
Sjätte. Skynda. Skynda. Fortfarande. Fortfarande. Säga. Säga. Höra. Höra. Öva. Öva. Helikopter. Helikopter. Uppskatta. Uppskatta.